Det var en gång för länge sedan ett stort och mäktigt piratskepp som seglade fram på det stora vattnet. På skeppet så styrde den onda kapten Rödöga. Alla människor var livrädda för honom och gjorde vad som helst för att inte vara i vägen. På grund av att människor var så rädda för honom blev han aldrig straffad, för ingen vågade göra något åt hans plundringar, så han blev aldrig hängd eller så. Människorna betalade också skatt till honom för att slippa få sina hus förstörda. Kapten Rödöga och hans besättning härjade och plundrade för fulla muggar. De hittade skatter, de tog in skatt av folket och de pratade också mycket med andra pirater. Kapten Rödöga skepp var stort och fantastiskt. Där nere i marskällaren satt skojan och drack sprit. Uppe på däck stod Ejhaj och vaktade Villen och Bullen. Villen och Bullen grubbade ofta däcket. Och på däck var också John. Han var Rödögas skugga och hans närmsta man. Han hållde koll på allt på skeppet. På däck var också styrmannen och utsiktsmannen. Styrmannen stod där framme och hållde i ratten. Och utsiktsmannen var i sitt utsiktstorn och kollade på allt som hände. Där nere i köket stod Rosa och lagade mat. Och på sitt kontor satt Rödög och räknade sitt guld. Men på köpet fanns också Olle. Han var en liten piratpojke från Indien. Rödög och hans män hade funnit Olle på ett litet köpsbrak när han var riktigt liten. Och sen dess har han varit på det här skeppet. Olle är egentligen en riktig pirat. Han är kökspojke och han vill inte bli något annat heller. Han är hittad så han vill inte bli någon pirat. Och han har ju inte något riktigt piratblod i sig, brukar han säga. Förresten så är han ganska blödig och alldeles för snäll för sitt eget bästa. Så han har det lite jobbigt med alla de här hemska sakerna som kan hända på skeppet. Men förutom det så har han det ganska bra. Alla älskar honom och alla tar hand om honom. Till och med kaptenen har fallit för hans stora bruna hundögon. Alla tycker om honom. Så förutom det har han ganska bra, men han har det lite jobbigt med hemskheter. Just för att han är lite blödig och alldeles för snäll. De på skeppet älskar honom mer än allt annat. Men Olle vill egentligen när han blir lite större segla tillbaka till Indien. Och han vill utforska världen och se var han kommer ifrån. Han vill hitta vem han är. Men än så länge så trivs Olle ganska bra på skeppet. Han lever ett härligt men lite jobbigt liv med många som tycker om honom och mycket roliga saker att göra. Men piraterna vill inte bara ha honom på skeppet för att de älskar honom. Jo, samtidigt som de hittar Olle på det där skeppsbraket så hittar de också en liten träamulett med en liten pärla i mitten. Om Olle har den på halsen så kommer amuletten lysa rött varje gång guld är i närheten. Otroligt användbart för piraterna. Tack vare amuletten så har piraterna fått hem många fina skatter. Olle bryr sig egentligen inte om amuletten, men han har den alltid kring halsen för att kaptenen har sagt det. Men när piraterna har fått nog av att segla runt på havet och leta skatter för en stund så har de en liten dold ö att komma tillbaka till. Ön ligger gömd långt borta i fjärran och bara Rödöga och hans besättning vet var den är. På ön lever folk som är vänner med piraterna, till exempel fiskare, piraternas barn och fruar, handelsmän och andra män. På ön har piraterna sin familj och sina stugor. På ön kan de också bo och ta det lugnt under vissa årstider när de inte är ute och rövar. På ön finns också kapten Rödögas stora slott där han brukar bo när de inte är ute på havet. På ön finns också Olles bästa vänner. De tre brukar hitta på himla mycket skoj och roliga saker tillsammans. Olles bästa vänner heter Pinky och Ravi. Pinky hittar precis som Olle och kan hjälpa honom lite med det. Och Ravi är från Indien och kan berätta lite om det stället. Ja, de här piraterna är ju riktigt framgångsrika. Men för ett litet barn kan det nog vara tufft. Men nu börjar historien. Kapitel 1, slottet. Det var som vanligt en varm och solig dag på Rödöga skepp. Vinden blåste stillsamt och allt var lugnt. John var uppe på däck och Rödöga var inne på sitt kontor. Olle själv var nere i köket och hjälpte Rosa. Han stod där och knådade till en riktigt stor deg medan Rosa stekte fisk. Olle tittade lite på henne med leende på läpparna. Tror du att mina föräldrar älskar mig? Frågade Olle fundersamt. Rosa ryckte på axlarna.
Jag vet inte, sa hon, men vi gör det i alla fall. John och Itai kom bestämt ner för trapporna in i rummet. Jo, jag tänkte vi är framme snart, så jag tänkte bara att ni kunde vilja veta var vi är på väg, sa Itai. Rosa nickade och Olle la ifrån sig degen och satte sig på bord. John tittade på dem och log, så gick han fram till Olle. Jo, kapten har sagt att vi ska till ett slott längre bort för att förhandla lite med några kungligheter, sa John. Olle tittade förvånad på honom. Itai log. Jo, jag förstår att det här kommer som en chock för dig, sa han. Men vi har ett avtal med kungligheterna där borta. Att om de betalar oss varje år så ska vi lämna deras folk i fred. Det är därför vi åker dit nu, för det är dags för dem att betala oss. Olle såg nyfiken på honom. Han brydde sig egentligen inte. Kommer vi stanna länge där, sa han. John log. Nej, vi kommer nog bara stanna där över en natt. Sen åker vi tillbaka, sa han. John och Ilda gick tillbaka upp på däck. Olle fortsatte med degen och Rosa fortsatte steka fisk. Olle log lite medan han knådade. Vad spännande det är att hälsa på slott, sa han. Rosa skrattade. Du ska nog inte bli för ivrig, sa hon. Men ja, vi är framme snart, så ja, det kan väl bli spännande. Olle tittade lite på henne. Ja, det kan ju inte vara långt till slottet, sa han. Rosa log och nickade lite. Hon höll med. En stund senare hade båten lagt ankar vid en liten by och nu stod de där allihop och väntade. Folket i den lilla byn såg mycket rädda ut och bugade för dem. Olle höll sig mest i bakgrunden. Till slut kom en liten vagn och hämtade upp dem. Betjänten som styrde vagnen såg mycket prydlig ut. Det var en lång resa med häst och vagn till slottet. Olle tittade ut genom fönstret hela tiden men tyckte det var ganska långtråkigt att sitta där. Till slut var de ändå framme. Det var ett stort fantastiskt slott med tinnar och torn och utanför slottet stod en kungafamilj och väntade på dem. Kapten och John gick fram och hälsade på dem. Olle höll sig lite i bakgrunden. Han var ganska nyfiken, men han var lite folkblyg också. Drottningen log och försökte se glad ut. Ja, välkommen hit till vårt enkla slott, sa hon. Jag heter Marian. Och om ni vill stanna längre så finns det några gästrum till er. Kapten nickade och beordrade alla att gå in i slottet. Där inne var det stort och massor med rum. De kom fram till ett litet rum som kungen sa att de kunde flytta in i. Kungafamiljen lämnade dem i fred och alla började göra sig hemmastadda i rummet. Billen och Bullen la sig ner för att sova. Styrmannen och utsiktsmannen och Itai läste en bok. Skojan drack sprit och John pratade med kapten. Olle satte sig på bord och tittade sig omkring. Han skulle gärna vilja gå ut och se sig omkring, men han visste att han inte fick det. Efter en stund kom kungen och drottningen in. De låg med vänliga blickar. Jo, om ni vill så kan vi gå till finrummet och diskutera lite. Och om ni vill kan också lillen träffa våra barn, sa de och log lite. Olle log lite och tittade på kapten. Kapten muttrade bara. Ja, jag och mina två närmsta män ska i alla fall gå och prata med er. Och sen om han ska träffa de andra barnen får någon följa med honom, sa kapten och muttrade. Olle log lite. Itai och John följde med kapten och Rosa gick med Olle. De andra barnen var tydligen i något lekrum. När Olle kom in så tittade de lite på honom och sen fortsatte de leka. Olle satte sig på en stol lite bredvid och tittade. Han vågade egentligen inte riktigt gå fram och Rosa visste inte heller vad hon skulle göra. Det gick en stund och de andra barnen verkade strunta i honom. Olle började få ont i magen. Han började känna en obehaglig känsla. Han ville egentligen inte vara här. Till slut reste han sig upp från stolen och gick ut i rummet utan att säga ett enda ord och Rosa följde efter honom. När han väl kom tillbaka till rummet där de andra var hade John, Aid och kapten inte kommit tillbaka än. Olle bryddes inte. Han satte sig på bordet och sa ingenting. Rosa lät honom vara och tog hand om de andra istället. Skojan började bli orolig. Han la ifrån sig spritflaskan och tittade på honom. Du ska inte bry dig om de där kungabarnen, sa han. De är alldeles för fina. Olle nickade lite och tittade ner i marken. Han ville egentligen bara leka med dem. Men om de inte ens ville hälsa på honom så brydde han sig inte. Skojan log.
Du, vill du att jag ska berätta en historia för dig, sa han. Olle nickade. Det lät bra i hans öron. Olle satte sig ner på golvet och började lyssna. Rosa log. Hon var glad att Olle hade kommit på bättre humör. Skojan började berätta en lång och fantastisk historia om en drake som Harry, ja då förstörde allt i sin väg, och också om en tapper riddare som skulle dräpa draken. Medan han berättade började Willen och Bullen smått att vakna, och John Aidhaj och kapten kom tillbaka och satte sig i rummet. Efter en stund kom kungafamiljen och tittade in genom dörren. De log lite. De andra log tillbaka. Drottningen härklädde sig lite och sa, jo, det är middag nu. Ska ni inte ha? Willen och Bullen reste sig snabbt. Skojar också. De andra kom lite långsammare, men de kom till slut. Det var ett stort guldprytt rum de kom fram till, och där inne stod det långbord. Helt proppfullt med mat och dricka. Kapten satte sig bredvid kungen och drottningen och de andra spred ut sig på olika platser. Men Willen och Bullen satt såklart bredvid varandra och styrmannen och utkiksmannen satt också bredvid varandra. Snart drog allt igång och de drack och åt och drack. Och medan de drack och åt så pratade kapten med kungen och drottningen om sitt avtal och om pengar och de nickade och höll med. Willen och Bullen fanns det visst ingen hejd på när det fanns mat på bordet. De kunde minst äta upp hela bordet för sig själva. Och skojan drack sprit så det var härliga till. Olle tog det lite lugnare. Han satt stilla och åt lite potatis med dillsås och kyckling. Kungabarnen satt bredvid honom men Olle brydde sig inte. Ingen sa någonting till varandra. Det var helt tyst. De bara satt där och åt var och en för sig. Olle tyckte det var ganska tråkigt. Han skulle gärna vilja sitta där och prata med dem med roliga saker. Men om de tyckte att de var för fina för att leka med honom skulle inte han må dåligt av det, tänkte han. Den 10-åriga tjejen som var lite äldre än honom började till slut harkla sig och titta åt hans håll. Olle brydde sig inte och fortsatte äta. Den äldsta tjejen tittade lite på honom. Jo, var maten god? Frågade hon till slut. Olle nickade lite, sen sa de inget mer till varandra. Kungen torkade av sig lite efter maten och tittade på de fyra barnen. Jo, nu efter maten ska vi skriva på kontrakt, sa han, så de här piraterna kan lämna oss och så de får sina pengar. Och sen är det väl dags att gå och lägga sig, så jag tänkte att ni fyra kunde umgås lite. Olle suckade lite och brydde sig inte. De tre kungabarnen nickade. Efter maten gick kungen och rödögas besättningen till ett finrum för att skriva på kontraktet och för att få sina pengar. Olle, kungabarnen och Rosa och drottningen blev kvar. Rosa började prata lite smått med drottningen, men barnen sa inget till varandra. Till slut började det göra ont i Olles mage igen. Han ville prata med dem och nu tänkte han göra det. Olle suckade lite. Ja, jag vet inte vad ni känner, sa han. Men jag skulle gärna vilja gå med och leka lite mer om ni känner för det. Kungabarnen funderade lite. Ja, jag skulle gärna vilja leka med dig också, men varför har du inte frågat oss tidigare, sa de. Olle spärrade upp ögonen. Varför frågade inte ni mig? Kungabarnen suckade lite. Jo, vi vågar inte riktigt. Du är ju en pirat, sa de. Då började Olle skratta och han skrattade och skrattade. Han vågade inte för att de var kungabarn. Vad fel allting blev. Till slut började kungabarnen också skratta. Och de skrattade och skrattade i takt. Olle tittade lite på dem. Vad ska vi göra? Sa han till slut. En flicka log. Jo, vi kan måla lite om du känner för det, sa hon. Olle nickade. De tog fram papper och penna och började måla. Och medan de målade så pratade de och skrattade med varandra. Det gick en riktigt lång stund och de hade jättekul. Men till slut kom ändå kapten Rödögg och hans besättning ut. Och de tittade på Olle. Olle packade ihop och ställde sig bredvid kapten. Kapten log. Ja, nu är det nog dags att åka tillbaka, sa han. Olle nickade. Det gick en stund men till slut var de ändå tillbaka på skeppet. Kapten gick till skattkammaren och låste in allt sitt guld. Och Willen och Bullen gick och la sig. Och de andra satte sig kring ett bord och började dricka sprit och prata med varandra. Olle gick och la sig på madrass. Han var riktigt trött. Rosa kom och bäddade om honom och gav honom lite varm mjölk. Olle gäspade och tänkte lite på resan och hur bra den egentligen hade varit. Men han var ändå glad över att vara hemma för det var skönt att ligga i hans egna säng.
Kapitel 2, julafton. Den här dagen var det kallt och fuktigt. Bara styrmannen och urkismannen var uppe på däck. Alla de andra var inne. Olle var inne i sitt rum. Han hade precis haft en intressant dröm som han höll på att skriva ner i sin bok. Bredvid honom stod en kopp med varm choklad och lite bröd som Rosa hade bär fram till honom. Han tittade sig lite omkring. Han undrade varför de inte seglade ut till varmare länder nu när det var så otroligt kallt här. Han reste sig upp och gick bort till köket där John, Eitai och Rosa var. John och Eitai tittade på honom och log. Olle log tillbaka. Ja, vad vill du då? Frågade John med ett glatt leende. Olle suckade lite. Varför är vi här egentligen? Det är så kallt att jag fryser fingrarna av mig. Varför är vi inte på den där lilla ön, sa han. John och Eitai såg lite förvånade ut. Ja, det sägs att det ska finnas en stor skatt här, sa Eitai. Vi ska bara hämta upp den, sen ska vi återvända hem. Olle tittade lite snabbt på amuletten. Jag har i alla fall inte känt någonting, sa han. Precis när han hade sagt det började amuletten lysa. John och Eitai log. Olle suckade lite och gick upp till kapten för att berätta det. Kapten var inne på sitt stora kontor och när han såg på den lysande amuletten såg han mycket nöjd ut. Olle slog sig ner på en stol bredvid honom och log. Ja, nu börjar amuletten lysa. Ska vi snart i land eller? Sa han. Kapten nickade och pekade på en liten ö som båten var väldigt nära. Olle reste sig upp och gick ut på däck för att se när de kom in på den lilla ön. Olle ställde sig vid räcket och tittade ut. Ön såg inte värst bebodd ut. Det var mest snö och skog. Snart hade i alla fall båten lagt ankar. Och nu stod de där i snön och frös. Olle tittade ut över det stora vita landskapet. Det var så tyst att man kunde höra en knappnål falla. Snaka och kapten order och då började alla männen pulsa fram med den stora djupa snön för att försöka hitta skatten. Det var en lång kall vandring men till slut kom de ändå fram till en liten grotta som var nästan helt insnöad. John och Eitai började gräva och Villen och Bullen hjälpte till. Väl inne i den kalla isiga grottan fick de syn på en liten skattkista som stod i ett hörn. Kapten gick fram och öppnade locket och där inne låg det pengar, stora diamanter och otroliga rubiner. Styrman och nuskismannen tog den stora kistan och började bära tillbaka den till käppet. Villen och Bullen och Skojan följde med för de orkade inte pulsa i snön längre. Olle, kapten, Eitai, Rosa och John stod kvar och tittade lite. De beslutade sig för att ta en annan enklare väg genom en liten by. När de väl gick fram på byns gator så blev alla mycket rädda. Men Olle kunde inte hålla sig koncentrerad på det. Han tyckte det så väldigt konstigt men ändå hemtrevligt ut i den byn. I träden hängde glitter och lampor. I de stora fönstren så var det fullt med kärnor och ljusstakar. Och överallt luktade mat och gott. Det var visst väldigt många i byn som var ute och handlade mat och presenter, tänkte Olle. Han fortsatte titta sig omkring och då fick han plötsligt syn på en stor skylt. Han var inte världsbäst på att läsa, men han kunde läsa att det stod god jul någonting. God jul. Olle tittade förvånad på skylten. God jul? Vad betyder det, tänkte han. Efter en stund så hörde han någon som önskade god jul till någon annan. De kramade vänner och gav presenter. Olle började tycka att det var mer och mer mystiskt. Han började tycka att det här var lite läskigt. Till slut var de ändå tillbaka på käppet. Olle följde med Rosa in i köket. Han stod där och knådade lite deg och medan han knådade funderade han. Olle funderade mer och mer på vad julen kunde vara. Rosa log. Hon såg att han var bekymrad och tittade lite på honom. Vad är det? Frågade hon. Olle tittade på henne. Vad är det här med julen? Frågade han. Rosa såg bekymrad ut och tittade på honom. Gör det en fjante högtid några här i Norden att hitta på, sa hon. Kapten kom in genom dörren. Han lyssnade intresserat på vad de sa. Olle tittade på Rosa ett kort ögonblick. Jag tycker det låter kul, sa han. Kan vi inte fira det? Rosa blev stel i kroppen, men kapten blev helt rasande. Absolut inte, skrek han. Julen är ingenting för oss, vi är pirater, tänk lite på det.
Olle darrade till lite, men han brydde sig inte. Han tittade på kapten med sina stora bruna hundögon. Kapten suckade lite. Ja, okej, sa han. Men då är det ni som är ansvariga för det här. Olle log. Han trodde aldrig att han skulle kunna få igenom en sån här sak. Han sprang runt på käppet och berättade för alla. De såg lite rädda ut, men såg ändå på det med en viss nyfikenhet. En stund senare var alla nere i köket. Rosa hade plockat fram en bok. Den perfekta julen stod det på den. Julen är en tid för kärlek och harmoni, läste hon ur boken. Också en tid för musik, presenter, men framförallt att vara med familjen. Det man gör på julen är att dela ut presenter, äta julbord, kanske spela något spel och så. Och det man behöver är, hon läste tyst en stund, det var ganska mycket hon behövde. Okej, sa hon. Vi får göra så här, vi får dela upp oss lite. Männen tittade oroligt på henne, men det fanns väl inget annat att göra, sa de. Rosa tittade ner i boken en stund. Okej, villen bullen, ni städar käppet, sa hon. Utkiksmannen och styrmannen, ni får pynta lite. Jag och Olle fixar julbordet. Taj och skoja, ni får fixa någon slags julgran. Och du, John, får hålla ordning på allting. Männen såg lite bekymrade ut men gick snabbt iväg. Villen och bullen började långsamt städa hela käppet. Taj och skojan gick ut för att hugga en gran. Och utkiksmannen och styrmannen började långsamt leta fram lite glitter och annars julpynt. Rosa och Olle själva nere i köket och hållde på med julmaten. Snart började julstämningen sprida sig i hela rummet och från köket luktade det gott. Men plötsligt hördes det skrik från kaptenen. Han hade visst läst sidan i boken där det stod att man inte får plundra eller tjuva på julen. Och nu var han rasande. Han jämrade sig och buttrade sig och sa att de var pirater och att de fick plundra på julen när de ville. Olle la ifrån sig julmaten och sprang in på sitt rum och la sig på madrassen. Han hade en jobbig känsla i magen. Han ville så gärna fira jul, men det gick inte ihop. Rosa kom in till honom och smekte en synd. Så ja, sa hon. Ingen sa att det här skulle bli lätt, eller hur? Olle nickade, men alla de andra piraterna förstår inte julens mening. De tänker bara på röva, ingen tänker på kärlek, sa han med ledsen blick. Rosa suckade lite och gick ut i rummet. Det blev bra, sa hon. Olle nickade men trodde henne inte. Han låg kvar på madrassen en lång stund och kände hur det gjorde ont i magen. Men på något sätt måste han ändå ha somnat. För han vaknade en stund senare. När han vaknade var hela käppet städat och julpyntat. Och i ett litet hörn stod en gran. Olle trodde först att han var en dröm. Men sen förstod han att det här var verklighet. Från köket hördes skratt och musik. Och när han tittade in så såg han att hela besättningen satt där och åt god mat och spelade spel och delade ut julklappar till varandra. Olle tittade häpet på allting. Till och med kapten verkade se glad ut. Rosa tog fram lite mat åt honom från julbordet och dukade fram en stol. Olle gick och satte sig åt. Han hade en härlig känsla i magen. Allt kändes bra. Hela besättningen var där och firade jul tillsammans. Alla var glada och alla skrattade. Olle var nöjd. Det här var nog en av de bästa stunderna någonsin. Kapitel 3. Födelsedagen. För några dagar sedan hade kapten och hans män kommit hem från en mycket framgångsrik resa. Och nu var de på sin lilla ö. Hela besättningen var utspridda på lite olika ställen på den där ön. Kapten var i sitt slott. Olle var med sina vänner. De satt alla på en bänk utanför Pinkers hus och pratade med varandra. Olle log. Han var glad över att de var hemma och att de alla var samlade. Och nu var han där och pratade med sina vänner. Ravi tittade lite på honom. Jo, jag kan inte stanna här så länge, sa hon. För min farbror fyller år snart och då måste vi förbereda lite på honom. Olle suckade lite. Han brydde sig egentligen inte. Pinky tittade lite på dem. Vad roligt med kalas, sa han. Alla nickade lite, de höll med. Ravi tittade lite på Olle. När fyller du år egentligen, frågade hon.
Olle suckade och ryckte på axlarna. Jag vet inte riktigt, jag hittade, ingen vet när jag föddes. Jag vet bara att jag är ungefär 20 år nu. Rav och Pinky tittade lite på honom. Skulle inte du vilja ha kalas som alla andra barn? Frågade Pinky. Olle ryckte på axlarna och tänkte efter. Jag vet inte riktigt, sa han. Rav tittade på honom. Det kanske skulle vara bra om du firade ditt kalas den dagen du blev hittad, sa han. Olle nickade, men han brydde sig egentligen inte om det där med kalas. Vad skulle det vara bra för, tänkte han. En stund senare var han där nere på käppet. Han låg i sitt rum och tittade i sin bok där han hade skrivit ner alla sina tankar och alla sina drömmar om sin familj. Rosa var i köket och diskade lite. Eitai kom in till honom och la handen på hans axel. Olle tittade på honom och suckade lite. Vad tänker du på? Frågade Eitai bekymrat. Olle suckade lite och tittade på honom. Jag tänker på min familj, sa Olle, och när jag egentligen är född och var en födelsedag är jag. Eitai såg bekymrad ut. Rosa kom in i rummet. Hon hade visst hört allt de har sagt. Du vet vad en födelsedag är, sa hon. Vi firar hon bara inte, men om du skulle vilja kan vi ändra på det. Olle ryckte på axlarna. Vi vet ju inte ens när jag är född, sa han. Rosa såg berlömsk ut och lämnade rummet. Resten av dagen lekte Olle med sina två bästa vänner. De hade kul tillsammans. Nästa dag så sov Olle ganska länge. Han var trött efter den långa leken. Men när han vaknade så var det helt tyst på käppet. Olle blev nästan lite rädd. Han gick in till köket och där såg det mycket annorlunda ut. Det var ballonger och vilanger och en stor skylt där det stod grattis på. Olle förstod först ingenting. Han var helt förvirrad. Till slut hoppade ändå hela besättningen fram och skrek grattis. Och då började Olle äntligen förstå. Men han förstod inte varför de hade gjort det här. Kapten log mot honom och klappade honom på huvudet. Jo, du förstår, sa han. Idag var det precis för 20 år sedan vi hittade dig på det där lilla käppet. Vi tänkte fira den dagen, sa han. Olle log. Han var helt chockad men ändå glad inuti. Styrmannen bärde fram en stor tårta som Rosa hade bakat. Det var med grädde och jordgubbar på. Olle blåste snabbt ut ljusen på tårtan och skärde upp en stor bit till sig. Det smakade gott. Medan alla högg in på tårtan så sjöng de födelsedagssången för honom. Allt verkade bra. Olle var lycklig. Det var nog en av de bästa dagarna någonsin, tänkte han och högg in lite mer på tårtan. Kapitel 4. Den mystiska ön. Det hade gått ett tag och Rödöga och hans besättning var fortfarande på den lilla ön. För ingen ville riktigt ge sig iväg. Rödöga var som vanligt inne på sitt slott. Och Olle var som vanligt med sina vänner. Olle var nere vid bryggan och metade strömming tillsammans med sina vänner. De fick inte så mycket fisk, men det var ganska skönt att sitta där och höra fåglarna kvittra och se vågskvalpet som skvalpade fram. Alla var glada. Det var en härlig dag att fiska. Plötsligt så såg de en liten båt som kom fram till bryggan. Olle blev först rädd, för han undrade vad det här var för människor som kunde hitta deras ö. Men sen blev han mest nyfiken. Han och hans vänner gick fram till båten och kollade vad det var. Det var två barn som satt i båten, en flicka och en pojke, och de såg mycket rädda ut. Pinky suckade lite. Vad gör ni här då, sa han. De två barnen såg lite ledsna ut. Jo, vi är starkt behov av hjälp, sa de. Olle blev lite förvånad. Jo, då har ni nog kommit riktigt fel, sa han. De två barnen tittade på varandra. Nej, vi har nog kommit riktigt rätt, sa de. Enligt en profetia så ska vi färdas mot söder och följa solen. Och vi ska ha med oss de två första barnen vi hittar på en liten ö. Det är ni. Pink och Rav såg glada men oroliga ut. Olle blev mest orolig. Han fick inte lämna ön. Det visste han. Kapten skulle bli rasande om han fick reda på något. Pinky, Rav och Olle tittade på varandra. Sen tittade de på de två barnen som satt i roddbåten. Ja, ett äventyr kan bli roligt, sa Pinky. Rav nickade. Olle bara skakade på huvudet. Han var mest rädd. Rav bara tittade på honom. Kom igen, sa hon. Ett litet äventyr kan vi väl göra. Olle suckade, men följde med. De fem barnen seglade ut från bryggan och mot det öppna havet och hela tiden tänkte Olle på vad kapten och resten av besättningen skulle
säga när de upptäckte att han var borta. Räve tog honom med handen och tittade lite på honom och sen på de andra barnen. Jo, vad heter ni egentligen? Frågade Räve. Flickan och pojken log. Jo, jag heter Maja och det här är min vän Oskar, sa de. Pinky log och tittade ut lite över öppna havet. Jo, vart är vi på väg egentligen? Frågade han. De två barnen suckade lite. Jo, enligt en profetia så ska det finnas en spira på en ö och den måste förgöras. Annars kan hela världen gå under, sa de. Olle hajade till. Det där var han verkligen inte beredd på. Det gick flera dagar och de fem barnen fortsatte segla och segla. Det var en ganska jobbig resa, men till slut kom de ändå fram till en liten ö. Det var ganska sent när de kom fram och Maja och Oskar gick och la sig direkt på den blöta sanden. Pink och Ravi stannade upp en stund. Olle satte sig på en sten. Han kände sig orolig. Det var som om han hade hamnat i en av skojans historier. Och vad skulle kapten tänka, sa han. Ravi kom fram till honom. Det blir bra, sa hon. Allt blir bra. Olle tittade lite på henne. Inte du orolig, sa han. Ravi skakade på huvudet. Nej, inte så värst mycket. Jag tror att vi kan klara det här ganska bra. Pinky tittade på Ravi och sen på Olle. Ja, vad är det egentligen vi har oros för, sa han. Kom, nu har vi kul istället. Olle blev lite lugnare. De tre barnen gick och la sig. Det var kallt där de sov, men Pinky och Ravi somnade direkt. Men Olle däremot, han låg länge vaken och kunde inte sova. Amuletten började kännas tung, som om den ville säga honom något. Olle restes upp. Det här var det konstigaste han någonsin varit med om, tänkte han. Han började långsamt gå in i djungeln. Vart han skulle visste han inte. Han gick bara på känsla. De andra barnen vaknade och följde efter honom. Det gick en lång stund. De vandrade över berg och gräs och genom snår och täta djungeln. Till slut såg ändå Olle något som glimrade till i en buske. Han gick fram och hämtade och mycket riktigt, där var spiran. Han gav spiran till Maja som genast krossade mot marken så den gick i tusen bitar. Ett moln av rök flammade upp. Olle hostade och fräste. Han började undra vad den där spiran var för något egentligen och vilka barnen var. Och varför spiran var tvungen att förstöras. Men det hade han inte tid att tänka på nu. Nu skulle han hem med sina vänner. Dagen efter kom de hem och där möttes de av oroliga men glada blickar. Olle var tyvärr tvungen att ljuga ihop en historia för Rödöga för att de skulle klara sig undan nu när de hade smitit iväg. Efter det gick det bra. Alla var glada att de var hemma och tog emot dem med vänliga blickar. Olle funderade en kort stund på vad som egentligen hade hänt när han hade hittat spiran. Om han hade gått i sömnen eller om amuletten hade ledit honom dit. Men sen hann han inte tänka på det mer. Det hade varit ett riktigt spännande äventyr och han skulle gärna vilja göra om det någon gång. Men det var kul i alla fall. Men nu var han hemma och allt var bra och ingen var arg på honom. Snipp, snapp, snut. Så var den här korta berättelsen slut. Hej då! Vi ses nästa gång och lämna gärna en kommentar.